my God. Bro. Hey man, that's not nice. Bro, I'm here. No. You were saying? Oh. Does he think he is? I think he's you piece of shit. What? Who do you think you are? Huh? Is that a good thing what he did or a bad thing? No, that's a good thing. Ah! Take it back! 3 days later. Vad gör du? Men den måste ju bli varm, motorn. Fan. Du kommer spränga motorn, Hugo. Lead us not into temptation, but deliver us. Ja. Inte nu. Eller har du hoppat ur eller på vad gör du? Vad fan? Snälla, kan någon tjura? Jag orkar inte. Det var det jag tänkte. Det var så bra att du värmer upp mot en gran. Ja, men det laggar. Helvete. Det var fan evigt, alltså. Ja, men det är bra att värma upp mot dem. Alltså, sitter jag i bilen, eller? Nej. Så, nu. Nej, inte lugnt. Inte för mig, i alla fall. Du står utanför bilen. Ja. Jag kommer bli chockad. Hugo! Va? Nej, det laggar ganska mycket. Jag hör bara bakom dig. Det laggar något fruktansvärt. Jag är i alla fall inte utkickad. Det har nej, jag det, det är sant. Jag måste titta på dig. Se vad fan du ska göra. Det får vi hitta på här nu. När du... Alltså, får jag hoppa ur eller? Sitter du i bilen eller är du utanför bilen? Nej, jag sitter i bilen. Ja, det är därför jag inte kunde köra då. Time to die! Nej, han sköt, jag sköt. Visste du att Macko och Companys nya merch finns ute nu? Vi säljer allt från tröjor, mössa, keps, mugg, tygpåse, förkläde och gympapåse. Så gå in på sidan och beställ denna supercoola merch. Pengarna går oavkortat till Macko. Så snälla, in och beställ nu. Min fru har häst och kör Audi. Det är inte billigt. Har du ingen plats i din lilla täske? Nej, jag är plats. Har du ingen plats i din task? Vill du inte dansa? Jag heter gröna byxor. Gröna byxor och gröna tröjor. Du är inte min gröna. Ja. Jävla danskar. Har du smakat gröna bananer? Jag är gröna bananer. Varför vill du ha gröna bananer? Är det inte? Du brukar simma ut till Oil Rig, eller? Är det Lote? Jag tror det. Är det inte långt att simma? En jävla lång simma. Ja, men jag tror inte det kan vara bra grejer där. Ja, men vi får simma ut till Oil Rig. För helvete! Oj då. Vad ska ni göra? Vi ska ut till en oil rig. Ja. Det här tror jag är en envägsresa, Nisse. Det går ju att ta sig upp här. Nej, jag tror man måste ta sig till snurran här. Jo. Tar vi oss upp här, Nisse? Vad är det här för skit? Har vi simmat hit i onödan?
Verkar ju nästan som så. Hon har inte dränkat sig själv. Hur fan ska vi göra nu då? Nisse! Jaha? Nisse, vad gör vi här? Nisse! Han har simmat mycket, Nisse. Åh nej, Nisse! Jag ser inte att du är så bra. Vad gör du, Nisse? Jag dog. Jag dog. Men då vet vi det. Då har vi lärt oss en dyrbar läxa. Men typ om du släpper av oss typ här. Då får jag parkera bort. Snyggt, Nisse. Och kom ihåg att låsa. Ja. Jag vill bara se om det kommer upp någonting på kartan att vi börjar ta den. Ja, det är två stycken här. Ja. Ja, det här tar vi. Om det var en. En? Oh. Capture by Marco, what the fuck? Ja. Det står ingenting, capture by Marco. Ja, oh, man sa inte du att det är en någonting nyss? Nej, du sa. Vars... Åh, här är droppen. Det är någon som har legat där och tryckt. Det gick ju så fort. Ja, vet du. Ja, men jag kan... Men någon... Jag kan någonstans. Ta grejerna. Det var inte jättemycket. Tre lockpicks. Jag tar ju allting som är. Okej, okay, då drar vi. Fick du med dig allt? Ja, det var inte jättemycket. Det var bara typ tre lockpix och... Åh! Någon skjuter! Jag vet inte var. Nej. Jag är död. Fan, och jag trodde att vi var ensam. Du ser där, man kan inte slappna av en jävla f***ing sekund. Ja. Mako. Mako. Att det står i chatten. Yes. Yes. Mako. Mm. Han, ja. Ingen av vem det är. Mm. How are you today? Mm. Varför är det han med jävla kändisröj eller bra? Mm. Nej, jag vet inte. Eller? Så spilt krass vet jag inte. Alltså, vem är det? Jag vet att det är. Jag känner inte igen namnet. Varken Hoys eller Kurin. Rumpland Fredriksson, kom och prata med mig. Rumpland. Fredriksson, vad gör du? Vad fan sitter du och säger? Vet du vem jag är? Ja, du. Nu räcker du, nu är du inte så tuff va? Rumpland. Din lilla fucking, din lilla sossebabys. Passa dig jävligt noga, du kommer inte vara tuff när du ser dem komma och knacka dina, på. Dina konkurrenter. Ja, exakt, lilla bitches. Jag känner folk som ni inte vill leka med. Ja, exakt. Passar jävligt noga, lilla bitch. I love it. I'm addicted to it. I don't know anything else. No. Don't say that.